Bilvårdsspecialisten i Umeå, Bilvård på riktigt. Det här är nyheter från VK på 100 sekunder. Om två veckor har Figaros bröllop premiär på Operan. Den här gången utspelar sig handlingen år 2068 med liknande kostymer. Och vi fick följa med bakom kulisserna. En skev bild sprids just nu av Umeå. I en spansk tidning beskrivs Umeå som en segregerad stad där svenskfödda inte törs sätta sin fot på Ersboda och där polisen lämnar utlänningar i skogen, barfota, i 30 graders kyla. Och sen ger han också en bild utav Umeå som en, en stad som är där man är främlingsfientlig och rasistisk och medan vi sägs utmåla oss som öppna och toleranta. 1999 fick Anders Ferry en dödsdom. Han hade den dödligaste cancerformen med en tumör stor som en apelsin i huvudet. Idag har Anders Ferry två barn, har opererats fem gånger och hans kamp mot sjukdomen är på väg att bli världskänd. När Alf Granberg inte ens fyllt fem år körde han sitt livs första knatterejs och vann stort. Inte konstigt kanske då hans pappa är skoterprofilen Fredrik Granberg. Se hela inslaget på vk.se. Och Hetast idag är filmen 50 Shades of Grey som ikväll har premiär. Hör vad VKs recensent tyckte om filmen i inslaget på vk.se. Där kan ni också hitta alla inslag till det jag har berättat. Hej så länge!